Jakob Simon Nissen och Sara Nissen var föräldrar till sångerskan Henriette Nissen Saloman som också vilar här på begravningsplatsen. Grosshandlaren Jakob Simon Nissen föddes 1781 i Stralsund och Sara föddes 1782 i Köpenhamn. Hon var dotter till Salomon Amselmeier och Jakobine Boschum. Sara och Jakob Simon fick, förutom Henriette, fyra andra barn, sönerna Amsel Moses och Simon Jakob samt döttrarna Fröjda och Elda. Simon Jakob som bosatte sig i Norrköping och blev bokhandlare blev för övrigt far till Selina Amalia Nissen som gifte sig med advokaten och riksdagsmannen Filip Leman.